Hej och välkomna till del 7 av Jakob Kihlströms jul. Idag är jag på väg till Hallstahammar där det finns en blomsterhandel och en väldigt speciell köttbutik som säljer närproducerat. Och nu kommer jag till Västgärda där det finns en alldeles nybyggd bro som är anpassad för att vägen ska kunna byggas om till motorväg i framtiden. Det som inte vill allt för tråkigt när du reser långt är att då kan man göra en spellista med bara ens favoritlåtar. Man kan antingen göra en Spotify-spellista eller så kan man bränna en MP3-skiva. Och om man har en gammal bil som jag så kan man liksom göra en serie av sådär, säg 5 CD-skivor. Men för dig som tycker det är tufft att köra SUV, är inte det lite grann att kompensera för något? Tufft på riktigt, det tycker jag är att våga stå för att köra en lagom stor bil. Jag skulle gärna byta ner den där kombin till en halvkombi. Men viktigast av allt är ju naturligtvis låttips nummer 7, som är Policy of Truth med Depeche Mode. Imorgon är jag tillbaka med ett nytt låttips. Missa inte det!